Hej Vicky Skure Eriksson och Lennart Brandström. Ni är med här idag på den här föreningssamlingen när vi samlar parasportföreningar för att prata om inkludering och organisation. Vad tänker ni om det? Men det är jätteviktigt för att det här, vi måste ju hjälpas åt att lyfta parasporten i Sverige. Och både lokalt vi lär av varandra men sen också och hur vi kan lyfta parasporten och möjliggöra idrott genom hela livet. Och det är ju en hel del vi har att brottas med. Hinder som vi måste hjälpas åt att komma över. Sen finns det ju en farhåga också med inkludering. Det ska vi inte sticka under stol med. För att vi ser ju det. Kan det innebära att färre idrotter, för att man inte hittar till idrotten, att den risken är att den krymper? Och därför så måste vi ha kompetenscentra på något sätt att organisera det. Vad tänker Lennart? Ja, hur ska vi motverka det där? Ja, vi måste bli bättre på att få hjälp av Parasportförbundet. För att man pratar tillgänglighet till exempel. Då handlar det ju kanske inte, i alla fall inte i vårat fall, om att ta sig till och från simanläggningen, utan det handlar om att få plats i vattnet. Och har vi då konkurrerande föreningar som tar sig större rättigheter och tar plats i vattnet, då spelar det ingen roll med de övriga frågorna. Vi är för små för att kunna påverka det här kommunalt och regionalt, så att här behöver vi hjälp av Parasportförbundet som är en mycket större påtryckare än vad vi kan vara. Susie Engberg, får jag störa med en fråga? Du är ju också med här på den här föreningsdagen när vi samlar parasportföreningarna från hela landet. Men du är ju inte från en parasportförening. Varför är du här? Jag är här från Sörmlandsidrotten, från Parasport Region Öst. Där vi har konsulenter som jobbar med de här frågorna. Och det känns viktigt att vara här och lyssna vad man ser att det finns för förutsättningar och vilka möjligheter man ser utifrån föreningsperspektivet. Och också om det finns några farhågor som vi behöver ha med oss ut i vårt fortsatta arbete tillsammans med föreningarna och Stefan. Hej Åsa Linnaret Norlin, du sitter ju i styrelsen för Parasportförbundet och är med här idag när vi träffar parasportföreningar. Precis. Vad tänker du då? Ja, men det här är ju så fantastiskt roligt. Dels att bara se den enorma uppslutningen som är, vilket engagemang som är från de här föreningarna. Det i sig är ju jätteroligt. Och sen tycker jag också att det här är ju så viktigt. Alltså för att föreningarna företräder ju våra medlemmar. Och att vi faktiskt lägger öra till marken och lyssnar. Vad säger man ute på föreningsnivå? Vad säger våra medlemmar? Vad är det man vill ha? Och vad är det man behöver för att kunna utföra idrott hemma i sin förening? Vilken typ av stöd behöver man och vilken trygghet behöver man känna? För jag vet att ibland finns en oro att vad händer nu i det här inkluderingsarbetet? Kommer vi att försvinna och vad blir min roll för någonting? Och att se att föreningarna och det arbete som görs på föreningsnivå så är så oerhört viktigt. Och det kommer ju inte att förändras oavsett hur vi organiserar oss i framtiden. Men du tror vi kommer att lyckas med inkluderingen. När är vi då i tiden idag? Hur många år pratar vi? Ja, men jag tror att det kommer att dröja längre än vi faktiskt tror. Därför att det här är en lång resa och vi vill göra det bra. Vi vill verkligen inte bara inkludera för att inkludera. Utan vi vill göra det här därför att vi tror att det här är för idrottens bästa och för paraidrottens bästa. Det är därför vi vill göra det. Och om vi på något sätt får signaler att det inte riktigt är rätt läge att göra det nu, att vi behöver mer tid, då stannar vi och tar den tiden. För det viktiga är att det blir bra och inte att det görs inom en viss tidsram. Ni har ju träffats nu en massa föreningar som är renodlade parasportföreningar. Hur var det och hur var den här dagen? Jo, nej, men det var en bra diskussion. Det som är utmanande är att vi är ju de som bedriver verksamheten ute på golvet och vi stöter och blöter de här problemen. Och det är viktigt att vi får förmedla det, tycker jag, uppåt i organisationen. Mm. Och då handlar det om inkluderingen av idrotter. Hur kommer det gå då? Ja, det är en utmaning. Det är lätt att se svårigheterna. Men jag tror att också att själva processen i sig skapar en möjlighet att lyfta frågan. Mm. Peter, då, är du med i den här processen? Eller på vilket sätt är du med? Jag är med i den processen genom att jag jobbar på Stockholmsidrotten då, som är DF. Fantastiskt spännande att vara här idag och få höra in alla olika föreningars tankar och funderingar kring processen. Så att vi kan ta med oss det och jobba vidare ute i distrikten då. Här står Linda och Maria och pratar efter den här avslutande dagen med där vi har mött parasportföreningar. Hur var det? Jo, men det var ett jättespännande samtal.
Och också som representant för RF och SISU så är det jättelärorikt att vara med och lyssna på de här just utifrån ett inkluderingsperspektiv överlag. Och vi har sagt att det var väldigt goda diskussioner. Absolut. Hög nivå på samtalen. Mm, verkligen. Ja, och jättekul att träffa liksom kärnan. Vad har vi fått med oss då? Mm, mm. Det lokala perspektivet tycker jag, det var ju målet och det upplever jag absolut att vi har fått ut. Mm. Vad är det som brinner, vad är det man önskar att dela av erfarenheter och också en del frustrationer kanske och sådär, möjligheter. Maria? Ja, men jag tänker också att de har identifierat både behov de har nu men också liksom, ja, men lite som du säger, funderingar på hur ska framtiden, kommer den se ut om vi går mot en inkludering och lite farhågor men också mycket möjligheter de ser med. Och nu har vi fått mera material att jobba med så det ska väl kunna bli riktigt bra det här. Ja. Tack för idag. Tack.